Har ni någon gång tänkt på att Finlands historia börjar faktiskt inte med vår självständighet? Utan vårt lands historia började långt, långt före det. Och en av de viktigaste och intressantaste perioderna i vårt land så var ju faktiskt 1808 och 9 års krig, även fast det gick på tok. Men vi tycker att vid det här tillfället så skulle det vara roligt att se någonting som anknyter till 1808 och 9 års krig. Och därför så har vi bett Janne Holmgård som pianist och Frej Stenman som solist att framföra någonting som anknyter till detta krig. Min fader var en ung soldat, den vackraste man fann. Vid 15 år i gevär han tog, vid 17 var han man. Hans hela värld var ärans fält, där stod han glad, var han sig ställt. I eld, i blod, i frost, i svält. Han var min fader, han. Han var min fader, han. Jag var ett barn när han drog bort, sen fredens dag var slut. Dock minns jag än hans stolta gång, jag minns den var min hud. Hans hatt, hans ply, den bruna hyn och skuggan från hans ögonbryn. Nej, aldrig går det ur min syn. Hur härlig han såg ut, hur härlig han såg ut. Jag är en fattig gosse jag, som äter andras bröd. Jag har ej hull, jag har ej hem, allt från min faders död. Men klaga är ej mitt behag, jag växer högre dag från dag. Jag är en krigargosse, ja. För mig finns ingen nöd, för mig finns ingen nöd. Och lever jag tills jag blir stor och fyller 15 år, tillsammans svält i samma kamp, till samma död jag går. Där kulor vinar täta stå, där skall man och finna mig också. Där vill och jag försöka på, i mina fäders spår, i mina fäders spår. Veteraner, mina damer och herrar, från Omskolas del så vill jag hälsa hjärtligt välkomna hit. Till er veteraner så skulle jag vilja säga det att i skolorna idag så är vi medvetna om den stora insats som ni har gjort. Vid fronten, kvinnorna där hemma, och det är någonting som vi
ofta och kanske mer och mer tar fasta på och för fram till dagens barn. Jag vill från skolans håll och för de barn som jag jobbar med så vill jag rikta ett tack främst till er. Och än en gång, hjärtligt välkomna. Först kommer kören att framföra två sånger till som vi har övat. Jag måste säga om den här kören att den är alldeles hopplockad av intresserade pojkar och karlar som tycker att de vill ge sig tid att komma och arbeta tillsammans med oss i ett sånt här sammanhang. Och man vet ju aldrig, det kan ju bli en fortsättning också, vem vet. Och sen efter det så kommer Gösta Karlsson att vi får ordet en stund. Och efter Gösta så har vi en punkt på programmet som heter Ordet fritt. Vilket betyder att om det är någon i sammanhanget som har någonting att säga så är det fritt fram att komma hit fram och säga det. Och efter Ordet fritt så avslutar vi detta tillfälle med att gemensamt sjunga modersmålets sång. Men nu börjar vi med kören. Jag sitter själva vid din rand och ser på molnen stå. Hur lätta haven osel hand, de växlar i din våg. Hur lätta haven osel hand, som är en gammal serenad. Ord och musik, Jakob Axel Josefsson. Kärnorna tindrar igen. Kärnorna tindrar igen högt upp på himmelen. Jorden är still. Vinden har somnat in. Sakta för vännen min, bed jag vill. Först nu i drömmars hand, fjärran till min längtan.
sjunga Suomis sången. Hör hur härligt sången skallar mellan världens frun och hallar. Det är Suomis sång, det är Suomis sång. Hör de höga furor susa, hör de djupa strömmar rusa. Det är Suomis sång, det är Suomis sång. Hör de höga furor susa, hör de djupa strömmar rusa. Det är Suomis sång, det är Suomis sång. Överallt en röst hos ljud är, överallt en stämma ljud är. Det är vilka resurser vi har här i kommunen. Röstresurser också. Men värderade festförsamlare eller festdeltagare, jag måste faktiskt till allra först inledningsvis så att säga, ur djupet av mitt hjärta uttala min glädje över att så väldigt många har kommit till den här samlingen. Trots kölden, trots gårdagskvällens festligheter och allt, så är ni så otroligt många närvarande. Och jag tror att jag också vågar uttala mig och krigsgenerationens vägnar med denna glädjeyttring. För att vi är väldigt imponerade över denna självständighetsfest. Detta nådens år 2002. Vi har idag då invigt den minnesvård med vilken vi vill hedra krigstidens generationers insatser. Jag talar om generationer i plural form därför att det var många generationer som var med. Jag vågar säga och jag vet att det var från de allra yngsta skoleleverna i skolorna och upp till de allra äldsta åldringarna i samhället som deltog i verksamheten. Det var tusen och åter tusen saker på hemmafronten som skulle ordnas och insamlingar av olika slag. Och allt det här bidrog helt enkelt till att vi fick behålla vår självständighet och frihet. Och det var ju just med tanke på detta som vi har rest det minnesvård som du har invigts under så otroligt högtidliga former. Det här är ingenting nytt, men nu har det egentligen hänt. I åratal har vi talat om det här och det är väl ungefär ett år tillbaka sedan Nils Björskog och jag igen resonerade om det här att vi borde kunna följa upp det här med minnesvård. Och så sa han, men ta du nog för det här vidare. Så får vi kanske det här till stånd så länge ännu finns folk kvar från krigstidens generationer. Och nu har vi det Nils på plats. Jag ser du sitter där. Det betyder då att jag tog upp det här i
historiska kommittén i hembygdsföreningen, och där gick det med förord vidare till föreningens styrelse, och det i sin tur lät budet gå vidare både till kommun och församling. Därför att medlemmarna i styrelsen ansåg att det här var helt enkelt lokalsamhällets fråga. Och så blev det. Både kommun och församling hakar på. Och det betyder då att det tillsattes en arbetsgrupp. Ni hörde väl Hans Ljungman nämna den i hälsningstalet där. Och vi fick då uppdrag att försöka hur det här skulle utformas och vilka former vi skulle ha på det här minnesvården. Vi visste om att man i grannkommunerna hade upp eller rest sådana tidigare, så vi gjorde en rundtur till allra först för att se hur det hade ordnat det. Och sen tog vi en liten paus, och efteråt så bestämde vi då att vi ska försöka söka en natursten. Och då blev det att söka stenar. Och i Larsmo finns det minsann sten. Stenar har många olika slag. Och vi gjorde många utflykter i skog och mark. Och så småningom hade vi då koncentrerat oss kring fem olika stenar som fick delas insemellan. Och efter mycket om och men så stannade vi för Skabbskärstenen. Vi kallade det för Skabbskärstenen därför att vi hittade den på vägkanten på Skabbskärsvägen på Västernäs marker egentligen. Och vi har inte med oss den femte medlemmen i gruppen idag, det är Seet Åkerlund. Och ni vet ju att han har ju blick för det konstnärliga och siva som passar. Och det var nog hans ord som vägde kanske allra tyngst när vi beslöt att vi ska pröva med den här. Han ville ha den upprest för att kunna se den också från andra sidan. Och snabbt var det här Börje Wiksen på plats och reste den. Och så ville vi ha det på prov till Holmskolans gamla gårdsplan för att se om det passar in där. Och det skedde också med Börjes hjälp. Vi tackar Börje väldigt för hans snabba insatser. Efter en tid så har vi då tog vi beslutet att det ska bli den här. Och vi hade kontakt med markägarna för att få vara säkra om att vi fick ta den. Vi skulle jag måste föra den tillbaka annars. Men det blev så att vi behöver inte frågorna vidare, sa de. Och vi är tacksamma Västernäs hemmans ägare för att vi fick ta den här stenen. Jag sa att Seet inte är med oss idag. Men senast jag hade kontakt med, ni vet ju att han jobbar i Oslo i Norge med sin konst och är anställd där ett år. Men han sa senast jag pratade med honom att jag beundrar den här stenen. Den har många ansikten och den passar utmärkt för det här ändamålet i Larsmo. Dessutom så ser den ju ut lite som ett utspänt segel. Och eftersom Larsmo skutan har förlig vind, så blir den här en bra symbol också för detta. Så att nu står stenen där den står och får representera Larsmo, både Larsmo, en förlig Larsmo-skuta. Och det som vi faktiskt hade tänkt det till. Detta då om stenen. Sen när stenen var ordnad på plats så skulle vi också ha en text. Och vi försökte prova med många olika. Till sist valde vi den text som ni har både sett och hört idag. Den kommer kanske lite på snett, men vi får lov att följa det som Fredrik sa, vi får leva med det här. För det var så enkelt att rubba det sen den här var fastsatt. Så nu har vi den där och vi hoppas att den ska gälla som en minnesvård för framtida generationer. Så de ska förstå att frihet och självständighet inte så här självklart står till buds. Det krävs kamp och uppoffringar. Men allt har sin tid. Nu är det här undan. Kriget har det också sin tid. Och i år så är varje dag en 60-årsdag av händelser. Mer eller mindre traumatiska händelser. Varenda dag. Och nästa år är det precis på samma sätt. Varje dag nästa år är också 60-årsdagar. Och därpå följande år, ända till september 2004, ja, till november om vi så vill,
och vill vi dra ytterligare ända till den 27 april 2005, när det är 60 år sedan finländska armén deltog i sin sista strid under andra världskriget. Vi ska hoppas också att det var den sista striden för all framtid. Det var kriget som tog sin tid. Och det är underligt vad man minns. Jag hade fått kamera med under kriget, men det var sällan man fick någon filmroll. Men jag fick en på hösten 1942. Och häromkvällen så bläddrade jag mitt album och hittade 5-6 bilder som var tagna precis den 6 december 1942. Av hela den grupp, 10-mannagrupp som vi då var, och så i olika ställningar när vi skottade snö och jobbade. Av dessa 10 är vi 4 kvar. Så det minskar oerhört snabbt. Men när man ser på de här bilderna så är det otroligt vad man kommer ihåg detaljer som man annars tycker att man glömmer. För att vi säger ju att minnet är bedrägligt. Men det som har etsat sig fast där, det sitter kvar när det rullas upp. Så kom det också en efterkrigstid. De första besvärliga åren när vi hade en kontrollkommission. Jag vet inte om alla vet vad en kontrollkommission var eller är. Det var helt enkelt flera hundra ryska experter med höga generaler i spetsen som reste land och rike runt och kontrollera att alla artiklar i stilleståndsavtalet följdes upp. Och till och med lite mera än följdes upp. I detta avtal var det också stipulerat att vi skulle betala 300 miljoner gulddollar i varor som krigsskadestånd till Sovjetunionen. Och det var nästan en omöjlighet att så snabbt kunna ställa om industrin från krigsindustri till en annan civil industri för att kunna presentera de varor som de ville ha. Så vi fick uppskov faktiskt med 2 år, så det blev en 8-årsperiod. Men istället blev summan 525 miljoner gulddollar. Och med den inflation vi hade då i Finland, med finska marken, så tror jag det är nästan omöjligt att räkna ut vilken svindlande summa det blev som vi skulle betala. Ett folk som var utarmat och kanske lite över 3 miljoner människor. Men industrin ställdes om och vi kunde producera, och olympiaåret 52, vi skulle ha fått ha olympiska spel redan 1940, men detta blev ju inte, förstår ni. Men 1952 fick vi hålla dessa olympiska spel. Och denna samma höst avsändes de sista leveranserna i september. Och även om Finlands järnvägar tog tillvara alla vagnar som de hade till förfogande, transportvagnar, så måste de ytterligare låna flera hundra vagnar från Ryssland. Vi har ju samma spårbild, det hade ryssarna tänkt på långt tidigare. För att få iväg allt det här inom bestämd tid. Och de här vagnarna radade efter varandra som for sista omgången. Om de skulle ha varit på samma järnväg. Så skulle de ha täckt varenda meter från Helsingfors till Leningrad. Eller Sankt Petersburg som vi säger idag. Och då ska vi veta att en stor del av transporterna skedde ju sjövägen. För många av de här varorna som vi skulle leverera var ju helt enkelt fartyg. Stora flodångare som våra varv hade byggt och skulle då överlämnas inom september månad. Men det lyckades, märkvärdigt nog. Och kontrollkommissionen lugnade ner sig och så småningom så lämnade den ju även landet. Nu gäller det igen att börja bygga upp det egna landet. Hela norra Finland var utplånat kan man säga. Och nu skulle igen industrin omställas. Och dessutom var Finland kapitalfattigt. Det blev stora svårigheter att klara 50-talet och det utmynnade också en stor arbetslöshet.
Inte på brist på grund av brist på arbete, utan brist på kapital. Vi har ju gett bort det allra mesta. Men också den delen klarar vi upp så småningom. Och så var vi då inne i en tid som man kallar den tysta tiden. Det fick vi höra om igår kväll också. När det inte var lämpligt att tala om krigshändelser och sånt som hade hänt. Det gällde inte bara veteraner, det gällde också hemmafrontens kvinnor och män. Men det var arbetet tog över. Åren gick, landet utformades och kom på goda fötter så att säga. Så blev så småningom krigstidens generationer och veteranerna pensionärer. Och vi fick en president som själv var veteran, Magnus Koivisto. Och han upprättade helt enkelt Finlands folk, krigstidens generationer. Han gav dem upprättelse. Och han till och med utnämnde veteranerna till hedersmedborgare. Sen kom då den här aktiva tiden för pensionärerna när man började producera, det vill säga skriva ner sina minnen från olika händelser under kriget. Nästan varje enhet så skrev och berättade om sig, om vad de hade varit med om. Också i Lasmo började vi det här. Och de två första böckerna som kom ut så handlade helt enkelt om Lasmo Öja-batteriet. Eller Öja och Lasmo-batteriet, hur vi vill kalla det. Det bestod av manskap från Lasmo och Öja. Och tack och lov så hade vi veteraner som hade anteckningar. Så att vi kunde följa upp det här. Och vi slutsålde snabbt och vi fick göra en ny upplaga, kompletterad upplaga. Och sen följande skede, vi påbörjade helt enkelt att en bok där vi berättar om hemmafronten. Boken kallas Krisår, den finns ännu idag. Och den om någon innehåller det allra mesta av det som hände på hemmafronten och hemmafrontens insatser. Och jag vågar säga idag att vi var det första på svenskt håll i Finland som kom fram med en sån bok. Och den är fortfarande up to date. Den kan läsas som en informationsbok om hur det var i Finland fortsättningsvis. Sen har vi ju följt upp krigets händelser framförallt genom tragedierna för Summa. Där vi påvisar krigets vanvett men också krigets konsekvenser. På hemmafronten, civilbefolkningen, alla de som då förlorar sina anhöriga. Och den är också gångbar som information fortsättningsvis. Sen gav vi då ut tillsammans med kommunen en bok över alla våra omkomna Lasmobor under krigen. Det vill säga de som omkom i krigstjänst för frihet och fosterland. Och den är inte en tjock bok, men det är en diger bok och en proper bok vågar jag säga. Jag har den till och med här, jag måste få visa den. Jag är övertygad om att en hel del har den här. Men när vi gav ut den här så var det med tanke på att varje hem i Lasmo. Så att dagens och kommande generationer skulle kunna ta del av vad som hade hänt. Vi har ju våra gravstenar vid krigagravarna som visar namnen och data på de här människorna. Men här finns också deras bilder. Och här finns också personuppgifter om de här människorna. Både yngre och äldre som omkom. Och det här budskapet som vi då lät gå ut gäller fortsättningsvis. Det borde finnas i alla hem. Och om jag känner läget rätt idag så finns den här och nu. Och kan köpas för en billig penning. Har jag rätt, Erik? Ja. Men det är upp till var och en att bestämma det här. Men i varje fall så är det en bok som behöver finnas i våra hem. Ja,
När den här gruppen som jobbar med nu då det här minnesvården fick sitt arbete gjort, så hade vi överlämnat helt enkelt till traditionsgruppen eller traditionsföreningen, om man så vill kalla det så, att göra programmet för själva invigningen. Nu tror jag att ni heller vet vad traditionsgruppen är, men jag kunde kanske berätta om det lite längre fram än innan jag slutar. Men Håkan Fällman hör till denna grupp bland annat, och många av de här sångarna. Och så har vi kvinnor i den, det är väl en 15-20 som hör till den, jo. Och de lovar att ta hand om programmet. Och det är nog Håkan tillsammans med några andra som har redigerat, sammanställt allt samman och redigerat det här fina dagens program. Och visst var det imponerande på platsen idag. Och när kören sen klämde i, vilken kapacitet. Tack. Och i och med detta så ska jag väl kanske sluta, men jag vill snudda vid traditionsgruppen. Vi har ju veteranerna i vår nejd, har veteranföreningar. Vi hör till Jakobstadsledens veteranförening och vi har varit många, 600-700 medlemmar. Idag är det väl något över 400 kvar och efter en tid så är det inte många kvar inte. Men traditionsgruppen är en nybildad förening. Och den omspänner då hela Peresurinejden. Av vilka då 15-20 är från Lasmo. Och det har frivilligt ställt upp alla dessa. De ska följa upp helt enkelt de traditioner som veteranerna har följt upp nu. De är självständighetsdagen, med de stupades dag, med veterandagen den 27 april. När inte veteranerna mera orkar göra det här som de gör, så är det meningen då att denna grupp ska följa upp det. Idag har de gjort sitt första arbete, synliga arbete. Det har pågått en längre tid, men idag har de varit med om detta. Och vi har sett att det har lyckats otroligt. Jag vill tacka både den här arbetsgruppen som har jobbat med minnesvården och den här uppföljande gruppen och alla andra som har deltagit i att vi har kommit till ett så fint resultat. Kommunen. Ja, jag har inte sagt att arbetsgruppen har ju nog arbetat gratis, men det kostar väl något ändå att transportera och att anlita experter. Men jag tycker jag har haft det klart för mig att kommunen svarar för allt detta. Så tack ska ni ha för det också. Så att nu får jag då avsluta med att tacka alla ni som har kommit hit idag och varit med. Och alla ni som har medverkat till det som jag har åstadkommit. Tack ska ni ha. Jag ska be att få från den här arrangörernas sida rikta ett stort och varmt tack till Martorna för att de har ställt upp och hjälpt oss med serveringen. Tack ska ni ha.